släppte ett par gånger. Det finns samma problem, vi tittar någon fart i den här första kusten. Alltså den såg ju spänd ut förra gången. Den flaxade ingenting. Det var ändå lite. Say hello to the camera, folks. Jag får döpa om det till blogg, Matt. Ja, precis. Jag kör lite video här nu, vet du. Ixi versus, jag vet inte, hårbåt. Med någon konstig filur på rodret eller framför då. Jag vet inte, Martin tror han heter. Spetsa till sig lite. Hasta la vista.